motion 261 av Thomas Morell, Sverigedemokraterna, angående Postnord och olagliga transporter. Ordet går först till näringsminister Ibrahim Baylan. Varsågod. Tack, fru talman. Ja, Thomas Morell har ju frågat mig dels vilka åtgärder jag avser att vidta för att säkerställa att statliga bolag upphandlar transporter som följer gällande regelverk. Dels om regeringen som ägare avser vidta några åtgärder för att ingripa mot Postnords upphandling av transporter. Fru talman, jag ser allvarligt på rapporterna om otillåten cabotagetrafik. Statliga bolag ska givetvis följa lagar och regler. Därtill är utgångspunkten för regeringens bolagsstyrning att de ska agera föredömligt inom området hållbart företagande, och regeringen har under 2020 dessutom beslutat om en ny ägarpolicy för företag med statligt ägande, där det framgår att bolagen ska ställa krav på arbetsrättsliga villkor hos leverantörer och underleverantörer. Vad gäller åtgärder riktade mot yrkestrafiken arbetar regeringen intensivt bland annat med frågan när det kommer till godstransporter på väg i syfte att främja sund konkurrens, trafiksäkerhet och en god arbetsmiljö inom vägtransportsektorn. Av den anledningen beslutade regeringen att genom en förordningsändring skärpa beställaransvaret för internationella transporter och cabotagetransporter våren 2018. Vidare tillsatte regeringen den 22 augusti 2020 en särskild utredare som ska föreslå hur kontrollverksamheten av yrkestrafik på väg kan stärkas. Mer specifikt då, fru talman, beträffande Postnord för jag naturligtvis en kontinuerlig dialog med bolaget om utmaningarna i leverantörskedjan och vikten av att bolaget säkerställer ordning och reda samt schyssta villkor hos alla sina leverantörer. Detta följs löpande upp vid kontinuerliga ägardialoger. Fru talman, jag kallade även in bolaget för ett särskilt möte i mars 2020 där bolaget redogjorde för hur de arbetar just med transportinköp. Detta inkluderade förbättringar av bolagets rutiner för att säkerställa ett föredömligt agerande. Postnord utför ju, särskilt under den här pandemin och med den ökade e-handeln, ett mycket stort antal transporter i Sverige varje dag, och kapacitetsbehovet ökar ytterligare under till exempel julhandeln. Näringsdepartementet har ju informerats om att bolaget vidtagit åtgärder med anledning av de omnämnda incidenter som inträffat under december 2020. Tack, fru talman. Tack så mycket. Då går ordet till interpellanten Thomas Morell, Sverigedemokraterna. Varsågod. Tack för ordet, fru talman, och tack för svaret, statsrådet Ibrahim Baylan. Ja, här står vi igen. Det är tredje gången som vi har diskussionen om Postnord och otillåtet cabotagetrafik. Och jag måste säga att jag blir lika irriterad varje gång, för vi pratar om ett bolag som ägs av staten, där man kan förvänta sig att bolaget köper transporter som följer gällande lagstiftning. Och då ska man inte behöva läsa i tidningarna att Postnord återigen har hamnat i en situation där man då nyttjar otillåtet cabotagetrafik. Och i förra interpellationsdebatten som vi hade senast då, den 10 mars 2020, så svarar statsrådet så här: jag utgår ifrån att bolag med statligt ägande följer lagar och regler. Därutöver ska bolag med statligt ägande agera föredömligt inom området hållbart företagande och i övrigt agera på ett sådant sätt att det åtnjuter offentligt förtroende. Så var svaret för snart ett år sedan. Och likväl så står vi nu här igen och diskuterar Postnord och otillåtet cabotagetrafik. Och jag är lite nyfiken på vad statsrådet fick för svar i det samtal som då genomfördes med ledningen för Postnord. För ute i transportbranschen så är Postnord och deras transporter en visa bland åkerier och chaufförer. För man ser ju vad som pågår ute på vägarna. Och polisen är ju klart underbemannad för att kunna komma åt det här. Men de får ju träff allt emellanåt. Och det kommer förmodligen inte dröja länge förrän det blir en träff igen. Och då blir det en ny debatt. Någon gång så måste ju det här ta slut, och att ett statligt bolag sköter sin verksamhet på ett föredömligt sätt. Jag tycker det är ganska rimligt krav man kan ställa. För varför skulle någon annan sköta sig om inte staten behöver göra det?
Och då är det ju så här att arbetsmarknadsminister Eva Nordmark och justitie- och migrationsminister Morgan Johansson hade en debattartikel i tidningen Proffs. Så vi ser, jag tror det var den 12 januari. Den 12 januari publicerades den. Och då står det, ingen ska utnyttjas på svensk arbetsmarknad. Och så skriver man så här, många branscher använder billig arbetskraft, inte minst från andra länder. Transportbranschen hör också till dessa. Inte sällan präglas tillvaron för den sortens arbetskraft av dåliga löner, inte sällan dålig arbetsmiljö. Och lite längre ner, men vi kommer aldrig att vika oss när det gäller att komma åt oseriösa arbetsgivare som utnyttjar människor. Och så står vi och pratar om PostNord, som är ett statligt bolag som utnyttjar den här typen av transporter. Och det här är ju synnerligen anmärkningsvärt. Att man gång på gång ska behöva ta upp den här diskussionen. Så jag vill gärna ha ett svar utav statsrådet. Vad kom ni fram till i det här samtalet med PostNord? Skulle man vidta åtgärder så att man följer lagstiftningen? Eller kommer vi återigen att få se transporter som inte följer regelverket? Tack. Tack så mycket, näringsminister Ibrahim Baylan. Varsågod. Tack, fru talman. Det är precis som Eva Nordmark och Morgan Johansson skriver. Vi är ju en regering som värnar löntagarnas rättigheter. Och det har vi gjort under hela den tiden som i alla fall mitt parti har funnits. Vi har varit med och byggt upp väldigt mycket av det som är den svenska anställningstryggheten. Vi står upp för fackliga rättigheter. Vi står upp för den lagstiftning som innebär att människor ska kunna både ha jobb, ha trygga jobb, och ha både visas respekt och ha villkor som går att leva på. Det har vi jobbat på genom alla de år som vi har varit verksamma. Det kommer vi fortsätta med. Innebär det då att vi tror att allting nu är klart? Nej, så är det inte. Jag tror också att Thomas Morell innerst inne förstår det. Särskilt när det gäller den här typen av branscher. Där ju också vi pratar om trafik över landsgränserna. Där har ju funnits mycket problem. Det vet ju Thomas Morell. Och samtidigt vet Thomas Morell också om att det finns ingen regering som har gjort så mycket, både inom ramen för EU-samarbetet men också i landet, för att försöka skärpa till både när det gäller regelverken men också uppföljning av regelverken. Är det arbetet klart? Nej, det är det förstås inte. Och jag tror att det aldrig kommer att vara det. Därför att vi vet ju, båda två, att det är så fort man vänder bort blicken så dyker det upp oseriösa företag, oseriösa näringsidkare som försöker konkurrera genom att fuska. Det är därför man hela tiden måste följa upp detta. Och så är det också när vi jobbar med PostNord. Det är klart att PostNord, jag har det största förtroendet för att PostNord, dess styrelse och med operativ ledning gör vad de kan. Men det betyder ju inte att det inte kommer att dyka upp incidenter i det här fallet då, när det handlar om att man upptäcker att här har det inte regelverket följts. Då är det viktigt att man vidtar åtgärder, både genom att ändra sina rutiner, då har ju PostNord både gjort och kommer fortsätta att göra, men också att vidta åtgärder med anledning av de brister man upptäcker. Och då ska jag svara på Thomas Morells fråga, vad är det för åtgärder i det här specifika fallet? Ja, den avvikelsen som vi pratar om, och det är två stycken under december som vi nu pratar om. Där har PostNord meddelat att man inför helt enkelt nya rutiner. Att utrikesverksamheten kommer redan efter att enbart att använda sig av svenska åkare eller utländska åkare som avslutat alla internationella transporter på slutdestinationen, så att man inte hamnar i den situation som den som i det fallet. Den andra incidenten som vi pratar om, det är att man kommer inte, enligt PostNord och den information vi har fått, man kommer inte anlita det åkeriet i fråga, eftersom man ju från PostNord ser väldigt allvarligt på den bristande dokumentationen, som i det här fallet, inte för den aktuella körningen men för körningen bakåt, där ju också finns krav på att det ska finnas en dokumentation. Och då blir åtgärden att man helt hädanefter inte kommer att anlita detta åkeri, därför att man har visat sig att man inte kan hålla sig just till de regler och lagar som finns.
Jag tror att det är bara på det sättet man kan jobba, att både hela tiden förstärka sina egna rutiner och vidta åtgärder så att inte samma problem eller samma brott eller samma incident kan uppkomma igen, fru talman. Tack. Tack. Thomas Morell, Sverigedemokraterna, varsågod. Tack för ordet, fru talman, och tack för svaret, statsrådet. Ja, det finns ett oerhört enkelt sätt att slippa ifrån det här. Det är helt enkelt att använda sig av seriösa företag som utför transporten. Det är den enklaste väg man kan gå. Och jag tycker inte att ett statligt bolag ska ägna sig åt att dumpa priser på marknaden. Det finns en annan dimension i det här också. Och det är att den otillåtna trafiken i Sverige ofta styrs och leds av kriminella nätverk. Jag ska läsa några rader här som är från en debattartikel där den och tidigare chefen för länskriminalen i Västra Götaland har skrivit. Och då står det så här. Europol konstaterar i sin hotbild avseende grov organiserad brottslighet 2017 att i Europa härjar mer än 5000 mobila kriminella gäng. 70% av dessa arbetar gränsöverskridande i mer än 3 länder. Gängen är ofta multikriminella, det vill säga arbetar inom mer än ett kriminellt område. Men frekventa brottsområden är naturligtvis drogsmuggling och egendomsstölder, men även smuggling av de illegala vapen som används i alla gängkonflikterna. Svensk polis har sedan många år haft stora problem med att bedriva en effektiv kontrollverksamhet längs våra vägar, vilket har påtalats i olika sammanhang, inte minst från åkeribranschen, som skadats av den stora floran av utländska åkeriföretag som missbrukar dåligt system kring transporter och utkonkurrerar inhemska åkeriföretag. Alla kriminella som rör sig gränsöverskridande använder ju vägarna till att transportera sig själva, det gods man stulit eller de olika varor eller människor man smugglar in eller ut över våra gränser. Så skrev en tidigare chef för länskriminalen. Och det här har vi diskuterat åtskilliga gånger här i kammaren. Den kopplingen som finns mellan den otillåtna trafiken och den kriminella verksamheten. Och då är det störande för mig att se att Postnord ständigt och jämt figurerar i de här sammanhangen. Och Postnord är ju ett bolag som ägs av staten. Det är synnerligen allvarligt att vi har den situationen som vi har i Sverige med den här otillåtna trafiken, med allt vad det innebär. Och de företag som nyttjar den här typen av verksamhet sponsrar ju indirekt kriminell verksamhet. Vad staten gör det är anmärkningsvärt. Jag fick i svaret från statsrådet också att man har vidtagit åtgärder. Ja, det har man gjort, men de har ju inte fått någon verklig kraft. Och det enkla skälet att polisen är ju klart underdimensionerad för att komma åt det här. Sen gjorde man en ändring i beställaransvaret, det gjorde man 2018. 2 fall är rapporterade enligt den lagstiftningen. Båda fallen är överklagade. Och med den information jag har fått så kommer de troligen också att avskrivas, alltså de blir friade. På grund av att lagstiftningen är för klen, det kommer inte åt det här. Och det gör det att den här kriminella verksamheten, den kan då fortgå hela tiden, för det får inte straffrättsliga åtgärder. Och det slår undan benen för den seriösa företagandet i Sverige. Det drabbar alla enskilda i det här landet som utsätts för olika typer av brott. Det kan vara inbrott och det kan vara allt möjligt som man blir utsatt för. Bilen stjäls och sånt där. Och detta får fortgå år ut och år in. Och det här måste det ju bli en ändring på. Och jag tycker att staten ska lyfta fanan och gå först och visa att man inte accepterar det. Tack. Tack, näringsminister Ibrahim Baylan. Varsågod. Tack, fru talman. Ambitionen är vi helt överens om. Men jag tror också alla förstår att det finns inga genvägar här. Det handlar om att skärpa regelverket och det har vi gjort och vi är beredda att fortsätta göra det. Det handlar om att försöka stärka kontrollverksamheten och där finns det inga genvägar. Då måste man se till att både utbilda och anställa fler poliser. Och det gör vi. Vi har både öppnat flera nya polisutbildningar. Vi ser till att polisen får till och med mer än vad polismyndigheten har begärt i form av resurser för att just kunna anställa
dessa poliser som utbildas. Just för att kunna både få ut dem för att bekämpa organiserad brottslighet, beivra den här typen av brott på vägar med mera. Och det gör vi ju av ett mycket enkelt skäl. Vi ska ha ordning och reda i vårt land. Då får man ju inte vara naiv och tro att ja, men då har man gjort det en gång för alla. För vi vet ju samtidigt att när man åtgärdar en viss brottslighet så dyker det upp nya innovationer på, som ju dessa kriminella organisationer eller enskilda brottslingar ägnar sig åt. Så mot den bakgrunden, fru talman, så tror jag för egen del att det här kommer vi fortsätta jobba med. Vi kommer behöva göra det naturligtvis inom ramen för lagstiftningen, för kontrollverksamheten, och där har vi tillsatt en utredning nu sedan 22 augusti förra året för att se till att ta fram stärka detta ytterligare. Och vi kommer naturligtvis också i det här fallet med det delstatliga bolaget Postnord fortsätta jobba med både deras rutiner men också att de vidtar kraftfulla åtgärder om det ändå upptäcks brister. Och jag har det största förtroende för att det inte finns någon som helst tvekan om vad det är som gäller. Däremot, fru talman, så är det ju så att vi, precis som Thomas Morell själv säger, det här är, vi kommer ju från en historia med en bransch där ju det har varit vilda västern och där vi får bättre ordning, men inte tillräckligt. Och det är mot den bakgrunden både via regelverk, via kontrollverksamhet och naturligtvis också med de krav som vi ställer på de statliga bolagen, så ska vi nu se till att vi tar åtgärder så att det blir bättre och bättre. Så att vi kanske någon gång hoppas att vi hamnar i en situation där man trots ökade kontroller inte upptäcker den här typen av brister, oavsett om det är ett statligt bolag eller någon annan. Tack. Tack så mycket, Thomas Morell, Sverigedemokraternas slutanförande. Varsågod. Tack så mycket, fru talman. Och tack för svaret, statsrådet. Ja, alltså, det är ju så här att vägen, det är Sveriges största brottsplats. För de kriminella nätverken nyttjar vägen för sin verksamhet. De transporterar sig själva, de transporterar gods som skärs och såna här saker. Och jag vet inte om jag kan hålla med statsrådet när han säger att det har blivit bättre. För när jag pratar med mina gamla kollegor på trafikpolisen så säger de så här att det som att fiska i ett akvarium, det är bara att gå ut och plocka en och man har att göra hela dagen för att reda ut vad som är fel där. Vad vi skulle behöva, det är en klar inriktning på bättre kontroller på väg, fler tjänstemän på vägen, skärpa lagstiftningen så vi får bort det här som justitieministern och arbetsmarknadsministern tog upp. Att det ska inte vara så illa så att man kan utnyttja folk på det viset som man gör i Sverige. Vi har ett modernt slaveri i dagsläget. Och då är det så här, om man då läser en rapport från polisen, vi skulle kunna ägna resten av dagen och gå igenom vad som står i den här. Men det är slutredovisning av ett regeringsuppdrag, så statsrådet har tillgång till den här. Och då har man i en del här en problembild. Och då står det, i den myndighetsgemensamma lägesbilden om organiserad brottslighet 2019 beskriver myndigheterna bland annat hur den fria rörligheten inom EU gör det lättare för internationella brottsnätverk att verka i flera länder. Och så försöker man illustrera det här med formen av ett isberg. Och då finns det då människohandel, företag i brottslig verksamhet, miljöbrott, vapen, sprängmedel, människosmuggling, narkotika och smuggling. Det är i den här miljön vi hittar på Postnord. Tycker det är synnerligen allvarligt. Och jag hoppas innerligt att vi slipper ha en diskussion om detta en gång till. Tack. Tack så mycket, näringsminister Ibrahim Baylan. Slutanförande, varsågod. Tack, fru talman. Jag hoppas ju att om det upptäcks brister att vi har en diskussion. För det ska vi ju inte acceptera. Klart att vi har all rätt att ställa krav på att statliga gemensamt ägda bolag, i det här fallet tillsammans med den danska staten, att de föregår med gott exempel. Att de bidrar, och det är där vi har skärpt regelverket, att de också bidrar till goda villkor också hos underleverantörer. För att det är våra gemensamma resurser på alla sätt och vis. Så jag hoppas ju verkligen att om det visar sig att det uppstår brister trots de vidtagna åtgärderna, att vi har en diskussion, en öppen diskussion kring detta. För jag tror att det är det enda sättet att vi undan för undan ändå kan bli av med en del av de problem som ju ändå finns. Och jag skulle ändå hävda, Thomas Morell, med tanke på hur vilket vilda väster det har varit och de problem som funnits inom den här branschen, att vi undan och undan med förändringar i regelverk, med förbättringar av kontrollverksamheten, med ytterligare krav till exempel på de statliga bolagen att verka föredömligt och också upphandla på ett sätt där man inte
trycker tillbaks villkoren utan tvärtom ställer krav på att man har kollektivavtal med mera, att vi också naturligtvis kan ta steg framåt. Jag tror också att vi samtidigt måste vara medvetna om att även om vi hamnar i en situation där vi kan säga att ja, nu har vi vidtagit ett stort antal åtgärder, att vi inte slappnar av. Därför att det är ju så. Och det är ju särskilt när det gäller den gränsöverskridande brottsligheten, så hittar man ju alltid nya vägar och då måste man ständigt mota dem tillbaks. Därför att det ska vi naturligtvis inte acceptera. Vi ska ha ordning och reda också i detta. Stort tack för debatten och tack fru talman. Tack så mycket, och därmed var debatten med anledning av interpellation 261 av Thomas Morell.